Hejsan och välkomna till Jaktiga kanalen. Rasmus här. Jag har lite grejer framför mig här på bordet som jag tänkte vi skulle prata lite om idag. Inga nyheter, eller jo, det kan det väl vara kanske, men det är inte det som är fokus i alla fall. Utan idag ska vi snacka om lite produkter och vad man kan tänkas behöva till björnjakten som står för dörren. Man skulle kunna gå ut så som jag sitter här. Det är liksom inte i produkterna och i utrustningen det hänger. Och det är inte det liksom som gör att man kanske lyckas, och det är väl inte så som vi vill att det ska framstå heller, men det kan vara så att det finns vissa saker som kan vara bra att ha och som kan hjälpa en när man är ute på jakten. Så det tänkte jag vi skulle prata om lite idag. Vi har delat upp det lite, för det är en hel del grejer, så vi har väl egentligen börjat med det hårda som vi har framför oss här på bordet just nu i alla fall. Kan vi börja prata om hundpejl. Det är faktiskt ganska viktigt. Hundarna är väl egentligen avgörande för om du kommer ha en bra jakt eller en lyckad jakt. Du kan ha tur att få en björn på dig, men den risken är inte speciellt stor. Och därav kommer man in på hundpejl då. Vi har gjort ett filmklipp tidigare där vi går igenom de olika pejlarna. Det finns här i beskrivningen under en länk till den filmen. Men det är ju en väldigt viktig del, framförallt för mig själv då som går med hund och jagar med hund under björnjakten. Jag själv personligen har valt att köra med två olika system. Jag sätter dem på samma band, så det är alltså ett Tracker Artemis och ett Garmin T20 halsband som jag satt ihop så här. Då har jag bägge systemen, alltså två olika pejlar på samma halsband. Tycker det blir ganska smidigt. Det väger en del, men jag har ganska stora hundar, så jag tycker aldrig märkt att de lider av det tidigare i alla fall. Så här har du ju både då telefon, GSM-teknik och VOF, alltså radiovågspejl. Som har lite både hängslen och livrem när det kommer till det då. Man vill ju inte tappa bort hundarna under denna jakten. Så här har man lite säkerhet då i att köra med två olika system. Funkar jättebra tycker jag. Och med det då så går jag att använda som till exempel en Alpha 300 som detta är. De här halsbanden är kompatibla med både 200 och Alpha. Ja, alla Alpha-modeller kan man säga egentligen. 320 är ju en produkt som man fasar ut då. Viktigt här nu inför björnjakten skulle jag vilja slå ett slag för också. Det är faktiskt att hålla koll på så att grejer man har är uppdaterade. All elektronik behöver uppdateras för att ta bort små fel, buggar. Och få dem att gå bättre helt enkelt. Så gör detta innan jakten börjar. Är ju ett tips så man har koll på grejerna. Och kör igång dem hemma och testa det. Så man verkligen ser att det fungerar som det ska. Innan man släpper lös hunden i skogen. Ett annat pejlhalsband som har blivit populärt. Som en nyhet är ju den här Minifinder Rexen. En väldigt liten, smidig enhet. Jag tror nog att ganska många kompletterar detta med en Garmin. Så som de här halsbanden ser ut. Här har du också GSM-teknik då med skallindikator och alltihopa. Den biten då va, som man kan tänkas behöva. Du kan även ringa och lyssna. Du kan prata till halsbandet. Det sitter alltså en högtalare på det så du kan prata ut genom den. En väldigt smidig liten puck som går att sätta fast och komplettera Garmin med. Om man tycker att detta kanske blir lite för klumpigt. En annan sak som är väldigt bra att ha med sig är ju faktiskt extra antenner. Tar vi som på Artemis-bandet här. Den är ganska styv den antennen. Det skulle kunna vara att en hund biter av den eller att det kanske blir ett brott på den om det blir lite tumult eller den springer i något eller fastnar eller sådär va. Och det finns ju faktiskt antenner till detta. Det är ju skruvantenn på Artemis-bandet. Det kan vara en sak som är väldigt bra att ha med sig i väskan när man åker upp. Så man slipper hålla på med det om det nu skulle hända när man väl jagar. Enkelt att byta ut. Och det är faktiskt ganska bra att vara lite förberedd. Jag tycker det är ganska roligt faktiskt att ha lite koll på grejerna och plocka ihop dem innan jakten börjar. Så man är beredd och kan lösa situationer om det skulle uppstå problem. Så lite extra antenner absolut inte fel. Och det går ju att ha även till Garmin-bandet. Det går att ha till Garmin-alfan. Alltså själva handenheten. Skulle kunna hända någonting med antennen. Och här finns även andra utbytesantenner om man vill. Lafayette har ganska bra antenner tycker jag.
Och sätta på. Finns i olika längder. Detta är som en skogsantenn. Finns ännu längre om man vill det. Finns med teleskop om man har dålig täckning. Eller mottagning, radiomottagning. Eller är väldigt kuperat eller sådär va. Finns även med en vikbar antenn. Så man får den ganska smidig när man har en ihopfäll. Och denna blir väldigt lång när man drar ut den. Kan ju vara vid sådana, på sådana marker där man vet att man har dålig mottagning. Och det är väl inte fel att ha med någon extra i alla fall om det skulle hända någonting. Så det kan vara bra att ha med sig och kolla över lite innan man far iväg och åker iväg. Tar vi radioapparater då. Här finns ju lite olika fabrikat. Och det är väl liksom lite tycke och smak där, vad man tycker om. Ofta är det att man har kört ett fabrikat, kanske är nöjd med det och fortsätter med det. Men här är också bra att kolla över innan, kolla batterierna så de fungerar bra. Det är också en sak som man helst inte vill bli utan i stundens hetta. Så testa, ladda batterierna, vrid igång dem. Testa med någon kompis eller om de har mer radioapparat och sänd lite och se så det verkligen funkar innan. Det är rätt tråkigt att komma ut på jakten och ingen hör en och du hör ingen. Så kolla över detta innan. Och som sagt, vad är en smaksak vad man tycker om. Tar vi Zodiac och Icom så har de både analogt och digitalt. Finns ju en mängd olika typer av snäcker och monofoner och sådär va. Så där är väl en smaksak vad man tycker om. En del har blåtand, till exempel Lafayetten. Vilket som kan vara ganska trevligt faktiskt. Att du kör den upp i en snäcka eller dina AirPods eller vad du nu kan tänkas ha. Då. Så att du inte behöver ha kablar och grejer då som går upp. Men där finns ju alla olika typer av lösningar. Det finns som sagt med monofon och snäcka. Kör du till exempel med AirPods trådlöst upp eller en snäcka eller någonting så kan du sätta så du bara har en monofon som du pratar i. PTT är väl det som är svårast, alltså själva sändarfunktionen om du kör med något blåtands snäcka eller dylikt då, upp i örat. Då kan man sätta bara en monofon så man trycker och pratar i den. Det finns ju med så här security headset, så här en luftslang som är väldigt smidigt och du bara nyper i nacken. Så här finns ju en mängd olika typer av tillbehör till pejlarna eller till radioapparaterna och är väl egentligen en smaksak om man tycker om det. Men det viktigaste är väl kanske då att testköra detta innan man beger sig upp på jakten. Kolla så att det verkligen fungerar. Vidare lite på optik. Jag föredrar ju att ha någonting som inte har speciellt hög förstoring när jag jagar björn. Mycket för att jag är hundförare. Ofta blir det ganska trånga, tajta lägen om det är ståndskall eller gångstånd eller sådär va. Och då vill jag ha så lite förstoring som möjligt, så antingen använder jag lågförstorande. Jag tycker det kan vara väldigt bra om man till exempel står på ett ståndskall. Ofta är det svårt att upptäcka björnen just på ståndskallen. Skulle nog säga att det är mer regel än undantag att björnarna lägger sig ner. Då kan det vara rätt fint faktiskt att kunna vrida upp lite på förstoringen och försöka hitta någon liten glugg där, där man i alla fall kan få se björnen när man är inne på stånden. Så det tycker jag är väldigt bra. Alternativet då är ju ett rörpunktsikte. Detta är ett aimpoint acro, vilket man är väldigt snabb med. Du har bara punkten du behöver fokusera på. Se väldigt bra runt omkring, för det är ju nästa sak. Just det här när vi pratar om förstoring, att i alla fall när du har skjutit och kan vara innan också så är hundarna ganska tätt på. Kan bli ganska, ja vad ska vi säga då, hetsiga situationer efter första smällen. Då är det väldigt bra att kunna se lite runt omkring så att det inte händer någon olycka med hundarna om man skjuter ett uppföljningsskott eller dylikt då. Så lågförstorande eller rödpunkt är väl min favorit i alla fall och det jag tycker passar bäst. Ammunition. Det är ju en riktig djungel egentligen och är väl väldigt enligt tycke och smak, personligt tycke och smak. Jag skulle nog våga påstå att det mesta fungerar. Utan det är väl en smaksak lite vad man är ute efter. En del vill ha knallfall på björnarna så mycket som möjligt. Man kanske vill ha en väldigt blöt kula som inte går igenom för att slippa få genomslag, genomskott då, på björnarna. Just för kanske säkerhetens skull med hundar och sådär. Men jag har väl testat lite olika och tycker väl att det jag testat egentligen har fungerat.
det går alldeles ypperligt att skjuta blyfritt om man tycker om det. Jag har använt Naturalis, Lappo Naturalis. Fungerar jättebra på björnarna. Bra skottverkan, alltså chockverkan. Snabb död, vilket man eftersträvar faktiskt när man skjuter på björnar. Hornady har en väldigt fin kula som heter ECX. Det är alltså deras kopparkula. En trubbnosad sak. Också har visat sig fungera väldigt bra. Har faktiskt inte skjutit björn med, men skjutit på vildsvin och lite annat. Och det har fungerat alldeles ypperligt. En gammal klassiker är ju Oryxen. Är ju alltså en bondad blykula. Fungerar också bra. Så det här är väl liksom lite ja, tyck och smak helt enkelt. Vad man tycker om. Saco Hammerhead. Också en väldigt populär kula som många skjuter. Fungerar också. Är ju inte bondad. Så det kan ju bli att den släpper. Jag har ett par exempel här på ett par kulor som vi har plockat ur. Så kopparkulan har ju svampat upp väldigt bra. Gjort sitt jobb, håller ihop. Här släpper inga flisor utan här är väl väldigt, väldigt hög restvikt. Här har vi en bondad kula. En Oryx som också ser jättefin ut. Har också gjort jobbet. Här har vi en obondad kula. Här har ju faktiskt blykärnan släppt ifrån själva manteln. Och en sån kan ju ändra riktning eller fara iväg, vilket kan vara lite lurigt. Stannar kulan i kroppen, vilket denna har gjort, så är det ju ingen fara. Men om den skulle fara igenom så kan det ju vara lite sådär. Men som sagt, en tyck och smak, vad man tycker om att skjuta med, vad man har för erfarenheter. Men allt det här fungerar skulle jag säga, när man jagar björn. Så ni får helt enkelt rannsaka er själva och känna vad ni tycker. Men oavsett om man vill skjuta bly eller koppar så finns det kulor som fungerar alldeles utmärkt. En annan sak som är väldigt bra att ha med sig är faktiskt powerbank. Och det är någonting man har tagit reda på genom egen erfarenhet. Det kan bli väldigt långa dagar. Ofta har man ju hund-GPS, alltså då typ GSM-pejlar. Som man tittar mycket på telefonen. Det är rätt tråkigt att bli utan batteri, märkte jag förra året. Dels så ser du inte längre hundarna på de här typen av pejlarna. Du kan inte ringa om det skulle hända någonting. Det är ju faktiskt ett farligt djur man jagar. Som man ska ha respekt för. Och skulle det hända något så är det tråkigt att ligga där ute själv. Jag fick faktiskt slut på ström i radioapparaten också. Så då var man ganska utlämnad. Så någon typ av extern strömkälla, powerbank, är ju faktiskt inte fel att ha med sig. Och det finns ju alla olika typer, ifrån stora, lite mer kraftfulla till lite mindre smidiga. Med solcellspanel och ja, där finns ju det mesta helt enkelt. Olika sorter då. Men någonting är inte fel att ha med sig. Och det gäller ju även hundpejlar då. Till exempel som på Alfan då, ha med ett extra batteri. Ifall det skulle ta slut eller du kanske jagar på ett väldigt otillgängligt ställe där man inte har ström. Eller ja, det kan vara mycket olika saker som spelar in. Men lite extra batteri är inte fel att ha med sig. Och det går att få tag på utan några större problem. Så det var väl lite om de hårda sakerna. Nu tänkte jag att vi ska prata lite om kläder och lite mjuka saker istället. Ja, då har vi lite kläder framför oss här istället. Vi har bytt ut de hårda grejerna. Och detta är faktiskt också en väldigt viktig del av jakten. I alla fall om man ska ha en trevlig upplevelse när man är ute. Rör man sig mycket, som faktiskt ganska många gör egentligen, både om man är passskytt eller hundförare på björnjakten. Ofta är det ju kanske att man har en vägsträcka att passa eller så va. Så det är ju ofta rörlig jakt kan man väl säga. Jag tänkte att jag ska gå igenom lite vad det finns och lite så som jag ser på kläder och vad som är bra att tänka på. Ska vi börja längst in mot kroppen så är det ju ull, någonting som jag använder ganska mycket, eller väldigt, väldigt mycket. Ull är ju ett fantastiskt trevligt material som är väldigt lätt att bli förtjust i kan man väl säga. Dels är det ett naturligt material, vilket alltid är trevligt. Ull är ju faktiskt det materialet som värmer både om det är blött och torrt. Antingen kan det vara att man blir blöt på grund av nederbörd, alltså regn. Eller kan det vara att man faktiskt svettas så mycket så att man blir blöt utav den anledningen. Och då är ju ull ett fantastiskt material på så vis att det fortfarande värmer. Men börjar vi i botten då
vad man kan ha på sig, så har jag använt väldigt mycket wool power genom åren. Tar vi som på björnjakten, det kan ju vara ganska kallt på morgonen för att bli varmt framåt dagen. Så det är ganska svårt att klä sig. Så här skulle jag nog säga att lager på lagerprincipen är utav absolut största vikt. Och här finns ju lite olika typer då. Det har lite tjockare långkalsonger. Och du har lite tunnare då. Om vi tar wool power. Så det är lite smak, tycke och smak helt enkelt vad man tycker om. Jag brukar köra rätt tunna långkalsonger. Men detta är alltså 100% ull, så det är inget annat i. Så jag brukar dra på mig ett par sådana i botten. Och likadant då på överkroppen, så är jag väldigt förtjust. Och ull vet vi många, man kan ha lite så här, ja, det sticks och kliar. Men det beror på lite på vilket sätt de är sydda. Och wool power har jag aldrig haft det problemet med egentligen, att det skulle vara att det är sticksigt. Och här finns ju likadant på överkroppen då. Olika typer, antingen kan man ju ha en t-shirt. Eller så kan man ju ha en långärmad. Som också är tunn. Sådär. Med lite dragkedja i krage och så. Och sen är det faktiskt ganska ofta som jag kör ull som ytterplagg. Är det lite kallare på morgonen så kanske man har lite av det här på sig. Och sen drar man på denna västen då, som är en 400 grammare, över. Och som sagt, det gör inte sådär jättemycket om man blir lite blöt i detta, för det värmer fortfarande. Har väl inte världens bästa torktid kanske. Men i och med att det fortfarande värmer när det är blött, så gör det inte så mycket. Sen är ju detta oerhört tyst. Det liksom blir ju inga skrap eller någonting när man har ull på sig. Det är ju knäpptyst, och likadant här då, så finns ju det lite olika modeller. Du kan ha en 400, så en liten tjockare tröja på dig. Om man tycker om det. Detta är ju med hel dragkedja. Finns även med dragkedja bara i kragen. Så det brukar jag alltid ha i botten, eller till och med som ytterplagg. Fantastiskt trevligt med ull. Och på benen då, så brukar jag försöka ha lite tunnare byxor. Som sagt, man rör sig väldigt mycket, speciellt om man är hundförare. Och jag vill faktiskt inte ha något Gore-Tex-membran just i det jag har på benen. Om man blir blöt så torkar detta så pass mycket fortare. Du torkar ju under dagen när du går i det. Om det inte är membran i, är min erfarenhet. Så här har jag gärna, alltså bomull, polyester byxor på mig. Utan den tunnare modellen. Och sen kör jag ofta då ull under. Blir riktigt varmt på dagen, så sliter jag kanske till och med av mig de här långkalsongerna som jag på mig. Så jag bara har de här tunnare byxorna under då. Och här finns lite olika modeller. Beretta 4-way stretchbyxan, som är en full stretchbyxa. En som jag tycker är väldigt goa på sig, just med det här stretchmaterialet. Ofta går man ju diken och man hoppar över stock och sten och sådär va. Så det är en väldigt trevlig följsam byxa som är väldigt tunn och som torkar fort då, om den blir blöt. Och här är ju också som sagt lite tycke och smak vad man tycker om. Pinewood är väldigt fina, finveden, hybridbyxorna. Också en tunn, fin fritidsbyxa, om vi ska kalla det, eller i stuk som en fritidsbyxa i alla fall. Har lite mer robusta partier. Där det ofta blir att det kan bli lite slitskada. Tar vi en annan trevlig byxa, så är det Chevalier Cross hybridbyxan. Också en tunn membranlös byxa som har väldigt långa dragkedjor, så det är enkelt att dra på över kängan. Där du även kan öppna uppifrån då, så du får lite ventilation. Har väldigt bra slitstarka ytor på benen på framsidan och även bak vid rumpan. Lite vadderat här uppe, så är lite skönt på ryggen. Går att sätta både hängslen eller skärp i. Denna byxan är lite mer slitålig, om vi kallar det. Och det materialet kan bli lite mer ljudligt, om man säger, när man går emot kvist och gren och så. Kanske det inte gör jättemycket på björnjakten, men man ska ha med det i alla fall. Även Chevalier har ju även en byxa som heter River Pant, som också är en enkel tunn byxa.
Och det är helt enkelt för att detta vill man ju att detta tyget ska transportera fukt så fort som möjligt. Det ska bara ut eller bort, och blir man blöt så ska det torka fort, och det gör detta under dagen när man kör lite så här tunnare byxor. Och det är inte sådär jätteofta, skulle inte jag påstå, i alla fall som man fryser om benen, utan är det någonstans man fryser så är det faktiskt på överkroppen, och där är det väldigt enkelt att reglera i form av att ta av sig och på sig kläder. Så där brukar jag köra ull då. Och man kan ju ha, är det lite sämre väder, finns det ju typ som den här Chevalier Mistral-jackan. Är ju också en tunn jacka. Denna sitter ett membran i som håller undan vind och annat. Har Cordura här på framsidan, så det är väldigt slitstarkt. Även om det ser tunt och känsligt ut så är det väldigt bra slitstyrka i detta. På dessa typer av kläder, de här ullkläderna, så har du ju sällan radioficka eller något sånt. Va? Så det kan ju vara att man vill ha det, och då kan ju en sån här tunn jacka passa bra då, så man får i lite radioapparat och har lite fickor och så. Även på denna då har du ju lite fickor här nere på sidan. En trevlig, tunn jacka som även har lite membranskydd i sig då. En annan ganska trevlig tröja om man vill ha något mer på sig är ju Chevalier Wool Pile. Det är ju lite glesbygdskavaj över detta. Det är någonting som har blivit populärt igen. Tycker den är snygg och trevlig. Och detta är ju fantastiskt bra. Det är ju knäpptyst detta. Har ju även då med radiofickor på sig. Så man kan få på sig lite grejer om man vill ha det. Den använde jag bland annat förra året på björnjakten. En trevlig jacka om man vill ha något längst ut. En annan gammal klassiker är ju Pinewood Kanada-skjortan. Den är ju ganska många som har sett. Har kommit tillbaka, eller har egentligen alltid funnits, men har väl blivit mer populär nu sista tiden. Är ju också en membranlös jacka. Som kan vara rätt skönt att ta på sig om det skulle kyla på lite mer. Denna har ju även bröstfickor då, så du kan få ner en radioapparat eller något om du vill ha det. Och skulle det bli väldigt, väldigt regnigt och du sitter väldigt still som passskytt, så är det ju ganska smidigt att med en sån här poncho. Detta är Pinewoods poncho som du bara kan dra på dig. Det är ju rätt tråkigt om man blir riktigt dyngsur faktiskt, och det finns väl inga plagg i världen som håller borta eller håller ifrån den värsta regnet och vätarna som du kan få på dig. Så sitter du still, men viker du ihop denna så tar den inte speciellt stor plats att ha med i ryggsäcken eller så. Så det kan man ju ha med sig om man vet att man ska sitta still i alla fall och slänga på sig om det blir riktigt blött då. I övrigt, handskar. En del använder handskar, en del använder inte handskar. Jag är väl 50-50 skulle jag vilja säga personligen. Men hästrahandskarna är ju faktiskt fantastiskt trevliga och sköna att ha på sig. Finns i olika modeller, finns med membran, utan membran. Finns i skinn, finns i tyg, men de är väldigt sköna att ha på sig. Vi ser på handsken att den har förböjda fingrar. Vilket gör att den är väldigt skön och sitter som en handske ska göra på handen. Och är dessutom inga problem att skjuta i. Har det fina populära snorskyddet, eller snorfingret här, som man kan dra näsan om man skulle bli snorig. Finns som sagt med membran, utan membran, och är olika. Men en väldigt trevlig, bra handske som faktiskt sitter som en handske ska göra. Just de här med lite ull. Jag är ju som sagt var väldigt förtjust i ull. Så det ligger ett ullfoder i dem, vilket är väldigt trevligt. Värme, både när de är blöta och torra. Skjortor är ju också något som man kan ha på sig. Antingen har du kanske bara ett jättetunt underställ. En skjorta och sen någon enkel väst eller något att dra på. Eller så kanske man till och med har skjorta som det som är ytterst, beroende på vart man vill göra av sina pejlar och radioapparater. Och här finns ju också lite olika modeller. Deer Hunter har någon bra skjorta. Här skulle jag nog säga att jag gärna i alla fall kör en bomullsskjorta. Just för att det ska torka fort. Och att man vill bli av med fukten då. Om det är så att man blir lite blöt och sådär. Det ska bara transportera bort det helt enkelt. Och som sagt finns olika modeller. Deer Hunter har Chevalier Heron. En god skjorta. Pinewood har
ett jättefint skjortsortiment med olika modeller. Finns även med membran eller lite vindskydd om man vill ha det. Om man har det som ytterplagg då. Så det är väl en fråga om tycke och smak. Vad man tycker om att ha på sig. Men skjorta är ju rätt smidigt för du öppnar ju den fort om du blir varm. Och du kan stänga den och är väldigt tyst ofta. Skrapar inte emot så mycket. Så lite tunnare kläder skulle jag säga är väl det jag går för i alla fall på björnjakten. Och som lätt transporterar fukt eller värmen eller blött. Och som man kan jobba med lager på lager. En annan sak som jag har fått upp ögonen för och många andra också är ju den här turmaten. Detta är ju mat ifrån Real Turmat. Skulle väl våga säga att detta är den som faktiskt smakar bäst utav dem jag har testat i alla fall. Och är väldigt enkla. Likadant med det förra året så testade man att köra slut på energin och det är faktiskt inget trevligt när man rör sig mycket. Det är ju som ett riktigt, riktigt rejält träningspass eller något annat och då är det ju rätt skönt faktiskt att kunna få i sig lite riktigt bra energi jämfört med att äta någon gammal torr ostmacka eller något annat va. Då är detta bra mycket roligare. En sån här innehåller 500 kalorier så du får ju faktiskt i dig en hel del energi. Väldigt smidigt, river av toppen på den. Antingen så har du något litet stormkök eller något du värmer vatten på. Eller så har du bara med en termos med varmt vatten som du slår i till sträcket som är i påsen. Låter det stå en stund och sen är det bara äta. Och där får du alltså i dig en faktiskt välsmakande, riktig middag, lunch eller vad du kan tänkas vara. Det är faktiskt väldigt, väldigt bra. För energi behöver man. Speciellt om man rör på sig väldigt mycket som ofta i alla fall hundförare gör då. Och egentligen oavsett vilken jakt man håller på med så är det ju väldigt trevligt att kunna äta varm, riktig mat istället för att äta någon gammal, torr, tråkig macka. Så det ska vi köra väldigt hårt på i år och som jag kan rekommendera. Finns även frukost, musli och sådär va. Detta är ju mat som är gjord från början till, alltså när man går på tur som man ofta säger i Norge då. Eller man kanske är ute och vandrar eller så. Fantastiskt bra grejer. Finns även som lite snabb energi. Sådana här proteinbas och även någon liten chokladkaka som det är mycket energi i. Finns även som energidryck om man vill ha med sig. Bara små påsar då, som du häller i ihop med vatten. Då får du i dig snabb energi. Väldigt bra. Enkelt att ha med sig väskan och dra upp. Likadant detta. Alla har ju nästan en termos med sig. Ta med en termos till med vatten i och slå i till maten. Eller drick te vet jag så har du bägge delarna. Ja, det var alltså vad vi har på kroppen. Sen ska vi även ha någonting på fötterna när vi jagar. Och här har vi lite olika modeller på bordet. Och ja, det är väl lite tycke och smak vad man tycker om för typ av kängor. Det finns ju korta kängor och det finns lite högre kängor. Här är ju det absolut viktigaste att det ska passa just din fot. Det är ju det som är väsentligt för att du ska kunna ha dem på länge och att det ska funka helt enkelt. Så ska foten passa i kängan. Sen finns det lite olika modeller. Jag har en kort modell ifrån Beretta som har med boa-spänning. Vilket är ganska smidigt. Tar inte så lång tid att knyta. Ofta kan det vara kanske, eller ofta, men det händer att skosnörerna åker upp. Det slipper man ju med detta utan när du har spänt dem så sitter de där de sitter. Som sagt lite med lägre modell. Det där är ju också väldigt olika. En del jagar nästan bara i låga kängor. En del är väldigt förtjusta i höga kängor. Så det är nog ganska mycket vad man är van vid. Jag har alltid jagat i högre kängor men har väl börjat gå lite mer mot lägre kängor. Och det är väl egentligen för att de är lite skönare att ha på fötterna. Och sen är det inte sådär jätteofta skulle jag nog inte påstå som man kanske får vatten så högt upp. Och det går ju att dra åt byxorna hårt om dem om man nu verkligen måste ta sig över något djupt vatten. Men det är alltså tycke och smak. Men Beretta har ju hållit på med kängor i ganska många år och har faktiskt kängor som fungerar väldigt bra. Sitter väldigt skönt på fötterna och ofta har ju vi nordiska människor lite bredare fötter. Och jag tycker de passar väldigt bra. Jag har väldigt, väldigt breda fötter. Men tycker att berättarkängan fungerar väldigt bra. De är väl cirka 4 år gamla. Håller fortfarande. Och det blir ganska många steg i kängor varje år. Kan man väl säga utan att överdriva. Men de har hållit väldigt bra. Detta är ju Gore-Tex-kängor då med ett Gore-Tex-membran. Har väl
i och för sig nästan alla som står här på bordet. Och berättarsängen då finns ju i två modeller. Den lite högre här som heter Duke, som egentligen är den som vi säljer allra mest av. Och sen har vi även den här lite lägre då som är med boaspänning. På denna sidan har vi ett par olika kängmodeller. Dels så har vi Alfa. Detta är väl deras flaggskepp kan man väl säga. Denna heter Järv. Är alltså en skinnkänga med sån här memory foam inuti då. Som alltså anpassar sig efter dina fötter och dina vader inuti här då. Är alltså skinn inuti kängan också. Vilket gör att den blir väldigt behaglig. Och detta är ju en stridsvagn som vi brukar kalla det. Ju längre du har haft denna kängan, ju skönare blir den. I och med att du har skinn både på insida och på utsida. Och är en väldigt robust, redig känga kan man säga. Finns även då i en modell som heter Rype. Ni ser att det är använda grejer jag har här. Som jag har testat och använt. Och denna är ju alltså i ett syntetmaterial. Så den behöver alltså ingen vård. Ni ser att de är ganska nysmorda nu inför jaktsäsong. Faktiskt precis nysmorda. De är inte nysmorda. Den här järvkängan då. Och det är ju det som är baksidan. Eller hur man nu ser på det. Skinnkängor är väldigt sköna när de är ingångna. Och tar man hand om dem och smörjer dem så är det ju fantastiskt trevligt. Vet man med sig att man kanske är väldigt dålig på att sköta sina kängor så kan ju denna Rypen vara ett alternativ då. Det är som sagt ett syntetmaterial så den behöver alltså ingen smörjning eller någonting. Utan det enda du gör med dem är att du gör dem rena då. Borstar av dem och tar bort skit helt enkelt som är på kängan. En underhållsfri känga som är väldigt skön och behaglig. Lite lättare än vad järven är då. I och med det skinn både på inne- och utsidan. Så blir den lättare av förklarliga skäl då. Så där finns två olika modeller att välja på Alfa-kängorna. Tar vi Hanwag så är detta Brenne Pro. Är ju en väldigt gedigen känga. Hanwag tillverkas i Europa. Alla deras grejer som de använder, alltså deras komponenter till kängorna tillverkas i Europa. Och denna handgörs i Tyskland. Du kan sula om kängan, det kan du göra på fler kängor. Men Hanwag vet jag gör det. En väldigt trevlig och skön känga som är i skinn då. Det fina med Hanwag är att de har olika lästbredder. Du kan alltså få kängan med olika typer av läster beroende på vad du har för bredd på foten eller vad du har för typ av fot. Denna är just den som heter Wide, för jag har som sagt väldigt breda fötter och tycker att denna fungerar alldeles utmärkt. En del lider utav Hallgus Valgus, där är jag inkluderad. Och här får man faktiskt lite extra bredd just där som man slipper, för det kan göra oerhört ont om man går väldigt mycket. Nej, så en väldigt trevlig känga ifrån Hanwag. Och man kan väl säga alla de här kängorna som vi har här på bordet, alltså både Beretta, Alfa och Hanwag, gör väldigt, väldigt bra kängor. Kvalitetskängor. Så här får man ju åka in till butiken och alltså testa sig fram vad man tycker passar bäst på foten. Men jag skulle nog våga påstå att oavsett vilken av de här kängorna du kommer välja så kommer du bli nöjd. Så in och testa. Sen är det faktiskt så att ganska många använder gummistövlar. Framförallt i norra Sverige kanske kan det väl vara ännu mer vanligt. Bockjakt och sådär, många som använder gummistövlar eller till, ja, när man är ute och arbetar liksom och det är blött ute och så. Men ganska mycket jägare jagar ju även i gummistövlar. Och även här då finns ju lite olika modeller. Arxus är ju en stövel som är väldigt bra. Är gjord helt i naturgummi. Kräver lite skötsel, gör väl egentligen alla gummistövlar, men det är få som tänker på det. Men det ligger ju som en film på med gummi. Och den kan man faktiskt bättra på ibland genom att köpa lite stövelvård då. Som är just det här naturgummit som du gnider in dem på igen då. De kan ofta annars bli ganska torra och du kan få sprickor i dem. Och det motverkar du om du drar på lite. Men en väldigt trevlig, bra stövel. Ha en metall bit som sitter i botten just för stabiliteten i sulan då. Så du inte ska bli så trött i foten om du går väldigt mycket i den.
Jag har även testat detta på björnjakten och det fungerar också väldigt bra. Gå i gummistöveln. Just den dagen var det så blött så att det tyvärr kom vatten uppifrån och in. Och då spelar det ingen roll hur långa skaft man har eller var den är gjord, så blir man blöt i alla fall. Men en väldigt trevlig gummistövel som inte har problem att gå långt i. Om man tycker om att använda gummistövel. Och där finns också olika modeller. Just detta är Pioneer. Finns med ett membran som andas och lite olika modeller. Finns med dragkedja bak om man vill öppna upp enklare, om man vill ha ner byxor och sådär. Så det finns lite olika modeller. Sen har vi även Gateway, en gummistövel. Här har vi då alltså ett material uppe, en neoprenmaterial. Och sen är det riktigt gummi om man ser ner det. Det som Gateway har fokuserat på när de har tagit fram sin gummistövel är väl att få fram en riktigt, riktigt bra sula. Som är skön att gå på och som man kan gå länge i. Och där finns också lite olika modeller då. Och det är väl lite tycke och smak, men det här blir ju ganska mjukt här uppe när man kör ett annat material på ovandelen. Detta är fortfarande vattentätt, men gör att den kanske blir lite mer följsam och inte klämmer eller du får skav om man säger på byxor då, som är om du har den nedstoppad i stövlen. Finns som sagt var lite olika modeller. Så det är väl också tycke och smak vad man tycker om då. Men känga eller gummistövel. Viktigt att testa. Se till så det passar bra. Och sen ta hand om det. Speciellt om du har kängor som är gjorda av läder eller skinn då. Att man faktiskt smörjer in dem ibland och tar hand om dem. Håller dem rena och fina. Så kommer man ha en känga som fungerar i många, många år. Ja, det var väl det vi hade egentligen om lite förberedelse, tips och råd inför björnjakten. Som sagt var, man kan gå ut som jag sitter. Jakten kanske inte blir sämre för det, men det är faktiskt ganska trevligt att ha grejer som fungerar och ha på sig inför jakten. Och kolla detta innan man ger sig ut så man inte står där och märker att grejerna inte fungerar. Tack för att ni har kollat, så syns vi snart igen. Ha det så bra!